Efter era så kallade straffskärpningar så går alltså en myndig person som misshandlar en polis eller hotar ett vittne har fortfarande straffrabatt. Så mycket har ni höjt straffen. Nytorgsmannen i Stockholm, ni minns han som gjorde 35 vidriga sexualbrott. Han är ute efter 3,5 år. 3,5 år räknas snitttiden per sexualbrott. Med vår politik hade han suttit i minst 12 år. Det har betydelse vilka beslut man fattar. Magdalena Andersson, du svarar.